ser vi på de olika delbranscherna i teknikindustrin så är det bilindustrin som går starkt som tidigare. Och det har ju dragit med sig många leverantörer uppåt. Glädjande nu ser vi också att de metallbearbetande företagen har en betydande uppgång. Och det är ju ett tecken på att en ökad aktivitet på lite bredare front i industrin. Maskinindustrin har inte riktigt gått framåt som vore önskvärt i det här konjunkturläget. Men nu börjar det gå uppåt där också. Och det är en positiv signal för den fortsatta konjunkturen.